börja med spexet nu. Kan vi inte rida en elefant in på dansgolvet? Nej, det gjorde Ted Lundgren redan 1923. Nu tycker jag att det vore mysigt med kräftskiva. Alltså, ja, vi tandläkare äter hummer då. Gud vad gott det varit att äta gräs. Nej, det har Toft redan gjort. Ikväll ska jag bli så full att jag spyr i DJ-båset. Helt seriöst? Abo, vad du är skön. Men det har ju Pont redan gjort. Ja, jag tänkte ju mjöl då. Men alltså, vi vill ju ha en guldbagge, inte en mjölbagge. Men kan vi inte typ bara baka en tårta till Perry? Jag tänker typ sparris. Men alltså, vi kan inte förgifta Perry igen. I got this! Hade du någonting? Va? Nej.